Torsdag kväll i Svingen och det väntades seriefinal mellan Burås och Älvstranden. Endast en poäng skilde lagen åt för ett första teckning och det stod således en serieledning på spel. Matchen började i ett högt tempo och Burås får tidigt chansen i powerplay, dock utan resultat. Istället är det Älvstranden som tar ledningen när Emil Bäck hittar en fri yta och ganska ostört kan göra 1-0. Resten av första perioden präglas av kamp och lagen har svårt att få igång ett ordnat anfallsspel. Det är inte förrän Burås får ett nytt powerplay i slutet av perioden som nästa mål kommer. Och det är Mills som sätter kvitteringen från backplats. Älvstranden skapar sedan två farliga chanser att ta ledningen innan paus, men båda lagen står lika på ett efter en period. Andra perioden inleds med en stark Burås-period och ledningsmålet behöver vi inte vänta länge på. Hampus kliver runt efter ett frislag och placerar in 2-1. Och Burås har ledningen för första gången i matchen. En ledning man verkar göra sitt bästa för att bli av med, då man i tur och ordning tar en utvisning för felaktigt byte och en för felaktigt avstånd. Två i år ganska typiska Burås-utvisningar. Man får därmed spela 3-5, en uppgift som visar sig vara alltför svår och Älvstranden kvitterar till 2-2. Älvstranden står även för nästa mål när man reagerar snabbt då Burås-försvaret är lite okoncentrerat vid ett frislag och man gör 3-2. Vi tar med oss 3-2 in i tredje perioden och Burås får återigen jaga för kvittering. Man hamnar tidigt i en ännu svårare sits när Älvstranden pressar fram ett misstag och utökar till 4-2 i början på perioden. Underläget nu alltså 2 mål, men Burås gick knappast upp för det. Man trycker på och jobbar till slut fram en straff som Marcus får ta hand om. Han är däremot sugen på att spela det efterföljande powerplayet och skjuter ner straffen i sarghörnet. Läget blir dessutom ännu bättre när bortalagets bänk snackar till sig en utvisning och Älvstranden får testa på att spela 3-5. Men det visar sig vara en för svår uppgift även för gästerna. Burås får bra fart på bollen och till slut är det Gustav Sundell som reducerar till 4-3. Burås har i det läget över 1,5 minut kvar av sitt 5-4-spel och har en ypperlig chans för en kvittering. Marcus tar chansen från backplats och revanscherar sig för straffmissen och prickskjuter. Nåja, han gör i alla fall 4-4. Älvstranden är sedan det laget som är närmast ett ledningsmål, men i slutändan är nog båda lagen hyfsat nöjda med 4-4. Älvstranden behåller serieledningen, men toppstriden är vidöppen inför våren.